Yeah, som du och jag skulle kunna bli. Du är det ljusa i mitt liv och jag snackar lite skit. Baby, ge mig en chans, låt mig visa vad jag kan. Låt det bara vara du och jag när vi tar oss fram. Låt det bara vara. När jag kollar på folk, vad ser jag hos dem? Jag ser inte så mycket lycka, jag ser inte så mycket. Nu för tiden jag ser bara respekt. Ja, du ska skjuta han om han säger någonting till mig. Ja, det ska vara så. Folk vill skjuta någon för att han säger det eller han säger det. Einar Grönberg sköts till döds igår kväll i södra Stockholm. Brapp, jag hade från min balkong 10 skott. Andra gången så var det en fucking bob. Försöker göra något bättre. Vad fick Einar att bli rappare? Sebbe Stax. Det var det som fick mig att gå till en studio eller skriva de här hårda texterna och gå till en studio och spela in. Han var ju fruktansvärt musikaliskt begåvad. Han hade det där i sig. Alltså han var så där, han flowade så där som han gjorde på studio. Han gjorde det från början liksom. Jag tror ingen var beredd på hur stort det skulle bli liksom. Einar var 11-12 år gammal. I området så visste alla vem Einar var och att det här är en snubbe som kommer att explodera en dag och bli en av de här stora namnen inom hiphop. Jag lärde känna Nisse innan alla andra lärde känna Einar. Han var väl som vilken ungdom som helst skulle jag säga. Han hade väldigt mycket energi. Det var inte så många lugna stunder liksom, där vi bara satt och chillade. Vi hade en speciell relation, för jag kände han från första början. Vi släppte en låt som heter Problems tidigt 2018 tror jag. Och då Nisse var också såhär, nej jag kan inte släppa en för min röst är inte... Han tyckte han hade väldigt ljus röst och han ville vänta tills han kom mer in i målbrottet. Snacket om Einar i området är att det här är en sjukt duktig rappare med mycket potential. Till och med artister börjar höra om honom och han får besök av allt från Abidaz, Sebbe Stax och Storo. Det här är förebilder som kommer och erkänner honom som artist. Det fanns liksom ingen annan väg än hiphop för honom. Jag såg han först på YouTube, så fick jag höra typ den nya killen, nya rapparen. Han ser inte ut som the hiphop prototype typ. I morse sa mammas son hej då för sista gången. Hon visste det var något skumt när han gick ut i trappuppgången. Han hoppade in. Nej, jag minns att folk tyckte att han var väldigt duktig när han slog igenom. Det var inte att folk kände att det här är en one hit wonder. Han lät äldre än vad han var typ. Han var bra på att beskriva liksom vad han går igenom och allting. Det kommer fler skott. Och de vet det kommer fler skott. Söker man på dig, det finns hur mycket videos som helst på dig när du är ett fucking spädbarn och lägger bars. Hur länge har du gjort det här? Jag har gjort det länge. Jag skrev min första text när jag var 6 år. Kanske inte seriöst. Jag skrev den på ett papper. Min namn är Nils och jag bor i ett stort hus. Jag har 5 katter och en liten skogsmus. Delade ut den till min klass, förstår du. Sen folk lärde sig den i klassen. Men sen när jag skrev min första seriösa låt, det var på ett beat och sånt här. Jag var 10 år kanske, 10-11 år. Men Einars rykte sprids ju som löpeld på internet mest. Det är kommentarsektionerna, det är på forum där man diskuterar han som en otroligt duktig rappare. Det var den här inre hiphopkretsen som började bara liksom dofta lite på hans namn och började höra om
att det här är en wonder kid från Dalen som är svinduktig sedan ung ålder på att rappa. Så Einar släpper ut Katten i trakten och Ingenting är sig likt därefter. Hon är katten i trakten, hon lyser upp hela natten. Det är +1, hon kan matten. Hon är inte fin, hon är vacker. Hon är inte goish och behöver inga ögon i nacken. Men om hon kommer och testar då jag får ner han på backen. Hon och jag är som jag och min glob, babe. Det finns inga andra, baby, det finns inget stopp. Katten i trakten, jag hade varit och festat. Jag rökte en cigg utanför min port och lyssnade på ett beat. Jag hörde en melodi, sen jag skrev någon är katten i trakten och lyser upp hela natten. Så jag freestylade mig fram. Skrev refrängen och jag skrev första versen. Och så filmade jag, la ut på Instagram och alla skrev till mig, du vet. Babe, den här var fet, den här var riksfet. Hon är katten i trakten, hon lyser upp hela natten. Det är +1, hon kan matten, hon är inte fin, hon är vacker. Sen jag gick till studion, jag spelade in den. Samtidigt som jag spelade in den, jag skrev en andra vers på, vad var det, kanske 10 minuter. Sen den var där. Ja, bra. Etta på topp 5. Ja. Vad fan. Man brukar säga att man är en stor låt iväg från att blowa, och det var verkligen Katten i trakten för Einar. Liksom, han spelades överallt på YouTube, han toppade Spotify streaminglistan, började spelas på radio och helt plötsligt så var alla så här: vem är den här liksom Einar-killen? Vem heter Einar och rappar på det här sättet liksom? Och vinnaren är Katten i trakten! Med Einar! Shit, den här... shit, jag vet inte, jag har inte övat inför något tal. Men jag vill bara tacka till min familj, till min mamma, till min pappa, till mina bröder. Först Katten i trakten exploderade och sen min nästa singel Fusk. När Fusk började gå bra och fick ungefär likadana streams som Katten i trakten, då märkte jag att det är inte bara en låt, det smäller. Jag har en kust, hon är fusk. Om vi vara med mig nu för jag är störst och jag mäckar upp en kurs. Oftast brukar man ju säga så här, men att han kanske skulle vara en one-hit wonder. Men det var långt från sanningen, för när han släpper ut albumet Första klass, det är då han verkligen visar vad han går för. Genombrottet med Katten i trakten, under den perioden så spelade min Första klass, då den gick viral. Den slog igenom stort. Du blev intresserad, du såg massa sedlar, du såg massa stenar, ni vet vad jag menar. Han rappade konstant, alltså han skrev. Det som han stack extra, det var att han blev nöjd direkt. Liksom, det var inte en lång process med Nisse att jobba i studion, det gick väldigt snabbt. Första utkastet på låten ville han ha och släppa. När vi gick in i studion så, jag tror vårt första session, vi gjorde 5 låtar varav 2 eller 3 blev klara. Min nivå blev klar första sessionet. Nu vi skiner blev ungefär klar. Så var det någon annan låt som läcktes också och någon till. Yeah. Jag blev lite imponerad av honom faktiskt när vi jobbade. För att han skrev mycket på plats. Och hur enkelt det var för honom att skriva. Att han inte fastnade, att det alltid kom nytt och nytt och nytt. Det minns jag. Då tänkte jag, shit, han är duktig. Han ville alltid ha en låt som var så där etta på Spotify typ. Så fort, alltså, i alla fall just den perioden, så fort liksom, han började halka ner, då kunde jag känna på honom att han blev ännu mer. Han bara, låt oss liksom köra och göra en ny. Jag leder där i sängen med den guzz, jag vet inte vad hon heter. De här orden är på min nivå. Vi kollar på Einar, artisten. Han spelas överallt, det är mycket framgång, han vinner priser. Från vårt perspektiv så ser vi att det går väldigt bra för honom och hans musik. Liksom. Han går framåt. Men samtidigt som det går bättre för Einar så går det också mycket sämre för Nils.
Jag skrev en raptext, jag la ut den på Instagram. Sen en vän till mig, han ringde mig. Han bara, hej bror, kom nu till centrum. Du måste visa grabbarna den här texten. Så okej, jag kommer. Sen alla hype, alla kom, lägg. Så jag la den. Har ni någon så här, något som passar att lägga på en grav? Typ en blomma och ett ljus eller något? Det var här vi hängde. Och en dag var vi här. Och vi stod och chillade och då hämtade de honom. Så, jag tar dem här. Men så kom han hit och så rappade han och jag bara shit. Så jag sa till min vän efteråt att vi måste akta oss för den här ungen för han kan begrava våra karriärer. Därifrån alla i hela dalen visste vem jag var. Men jag visste inte vem folk var, förstår du? Jag filmade honom och la upp honom på Instagram. Och sen blev det en snackis liksom. Jag tror det växtes kanske lite luft i mig där. Fick kanske lite sådär lite staka eller vad man säger. Det var ju väldigt många som lyssnade på Kartellen under den här tiden. Så att när han rappade om det han rappade om så förstod jag att han hade lyssnat på våra texter. För jag tänkte han vet ju inte ens vad han säger liksom sådär för att han är så liten. Man märker att Einar, han har ju absolut liksom inte haft det enkelt under sin uppväxt. Det här är en kille som har slussats mellan olika LVU-hem. Han har haft problem i skolan. Det har varit svårt för honom att liksom hitta något annat fokus än just hiphop. Ja, i 6 år jag var stökigast i klassen. Jag bråkade och tjafsade på rasten. Baxade från ryggsäcken, fröken tog fast den. Jag blev mobbad, det blev bara tjasslen. Årskurs 1, 2, 3. Det blev bara mer problem. Benny blev behandlad fel. Skolan ringde mamma med. Jag blev utslängd från lektioner. Jag pallar inte sitta still på stolen. Bråka med lärare, jag trodde jag var coolen. Jag och mina vänner, vi alltid vid fotbollsplanen slogs med pinnar. Vi slogs med stenar. Vi var fett dampiga av oss. Alltså, vi var skitdampiga. Mycket kaos bara. Årskurs 5, dalen blev mitt hem. Jaran blev tänd, jag träffade en vän. Han var helt bränd, fick min första anmälan. Mamma frågade vad som hänt och jag fattade inte något. Att jag började göra brott och jag hörde några skott. Det var läskigt på min block, i skolan den blev fuck. Jag började med rap, blev omtyckt av de äldre. Då under den tiden, då när jag var med de här grabbarna också, när jag var på den här fritidsgården, de här fältassistenterna som brukar gå runt där, de ringde till min mamma och orosanmälde till SOS också. Att vi gick runt med något vapen sådär, jag vet inte. Min vän han hade någon sådär, jag vet inte, någon hagelbössa sådär, jag vet, det var inte ens riktigt. Som de orosanmälde det till min mamma, det var i 5:an. Det var mycket att jag var med de äldre också i dalen som gjorde det. Sen därifrån jag fick anmälningar av dem alla, så då det samlade sig ihop kanske 20 polisanmälningar. För en 13-åring. Och det ser inte bra ut. Så. Jag träffade han på ett behandlingshem 2017. Och innan det, typ 3 månader innan, jag hade sett han på YouTube och sånt, hans låtar. Så jag tänkte han är grym. Och sen när han kom in i klassrummet, jag känner igen den här killen. Och då, han kommer in, så jag säger till honom, vänta, är inte det Einar? Och sen jag säger till honom, oh my god, det var så sjuk känsla. Jag var ganska jobbig, faktiskt. Jag ville ha hans uppmärksamhet hela tiden och sen vi blev vänner, spelade pingis på rasterna, snackade och sånt. När Katten i trakten släpptes så släpptes jag också ungefär från behandlingshemmet. Och då så ringde jag honom och sa, ey bro, vad händer? Du har blivit kändis ju.
Och han blev glad och började skratta och jag skrattade också. Sen vi fortsatte bara ha vår kontakt på Instagram, sen Snapchat och sånt. Vad gör du, Elvis? Nisse, jag svär, du är den bästa jag känner, jag svär på mamma. Kan vi träffas någon gång när jag kommer till Stockholm? Du måste fråga min mamma först. Jag tror att det var lite bra att han var där. För att han slog igenom när han satt där. Så det var väl bra att han inte var ute i Stockholm och snurrade så han kunde fokusera på musiken. Vad är din känsla efter du slog igenom med den här katten i trakten? Hur var hela den där ruschen för dig liksom? Allt var bra tills min LVU blev klar, förstår du? För den var lite som en safe house för dig. Ja, att du kunde dra på en plats där ingen kunde nå dig egentligen. Ja, och sen du kunde komma valfritt på och göra dina grejer och sen komma tillbaka till safe. Exakt. Det är efter han lämnar LVU-hemmet och liksom bemöter den här framgången som han har byggt upp därifrån. Det är då liksom shit hits the fan lite. Det är då det exploderar lite mer och hans liv börjar hamna kanske lite mer i rampljuset på ett annat sätt som han inte var redo på. Du är eld, bara jagas varje kväll, spelar gata kriminell. Du får smaka på en smäll, aldrig nakna, aldrig själv. Det var ju så förvirrande såklart för hela den här hypen och allting liksom. Och så ung också. Sen direkt ut från en institution och sen in i den här härvan. Jag tror han kände sig ganska förvirrad under hela tiden liksom. Jag ser det på din blick. Du vill vara störst, vara bäst i din klick. Och förut jag höll en kan, nu jag håller i en mick. Och det fanns ingen som varnade mig och vägen när jag gick. Jag där ute, det är trist. Min lillebror är 12 och han sitter på en sis. Och hans mamma skurar golv och hans broder kastar bricks. Det jag rådde Nisse till under den här tiden, det var: glöm inte bort varifrån du kommer. Glöm inte bort dina vänner som du hade innan du blev känd. Det var det jag sa till honom hela tiden. För det var där jag såg att det låg en fara. Liksom. Jag kan se du vill bli som mig. Sebbe när jag var liten jag ville bli som dig. Här har det tas liv efter liv, okej. Och kulan flyger in, rakt in någons face. Man ser guld, man ser en fet RS3, en RS6, man ser massa grejer bara. Det blir attraherande. Vilka är det som har då där i gatan? Vilka är det som har de här grejerna? Det är de kriminella. Einar omgavs redan från tidig ålder av mycket problem. Det var en strulig uppväxt på flera sätt. På senare år så har han också blivit dömd för en rad olika brott. Bland annat för rån 2018, misshandel och flera fall av ringa narkotikabrott. Det blev ju en glamorisering av den livsstilen som du ville leva. Som du ville sjunga om och rappa om och allting. Ja. Det är ju så. Jag har alltid varit stökig, man har inte alltid varit kriminell. Sen när han växte och blev mer och mer känd så kom det också personer runt honom som han gärna ville omge sig med. För att han sjöng om en värld som var destruktiv, där droger förekom, där vapen förekom. Och för att kunna leva upp till den här bilden av sig själv och de låtar han skrev så var jag också tvungen att ha de här personerna omkring sig. Och det skapade också en hotbild mot honom själv och gjorde honom så småningom till en måltavla för att han inte hade samma sorts uppbackning som flera andra rapartister i samma miljö. Framgången som Einar hade skapade också en avundsjuka bland personer i den gängkriminella miljön som tyckte att han rappade om en värld som han egentligen inte kunde leva upp till på samma sätt som de själva kunde. Får du mycket hat? För mycket. Varför? Hatet beror på att jag är svensk och jag heter Nils och jag har den talangen jag har. Tycker det är en beam, motherfucker, jag är strap day. Vill du ta mitt liv, motherfucker, du blir whack day. Släpper kokain, motherfucker, jag är gat day. Om hon nu är fin, motherfucker, då är jag tap day. Folk ser nog, ja men den här killen, alltså den här killen kan det han kan. Han är ändå därifrån, han har sina vänner, förstår du, de stör sig. De skulle, jag vet inte, jag tror att folk är avundsjuka bara. Folk vill ha den platsen. Jag tror det kan bli väldigt svårt att särskilja fiktion och verklighet som gangsterrappare. Alltså, på många sätt så behöver du ju vara autentisk i din musik. Men sen samtidigt, det är liksom, man skriver sig själv in i liksom, nästan i en fälla om du fortsätter att bara
gå in i den här världen och ska liksom gå som du också talar. Hoppa inte in i havet om du inte ens kan simma. Hoppa inte in i rapbranschen om du inte kan rimma. Om man ska sjunga om de här grejerna, då måste man ju också förstå vilka problem de här grejerna kommer med. Såklart folk kommer testa en. Om man säger i sina låtar att man är världens tyngsta gangster, så kommer ju de som kanske anser sig vara världens tyngsta gangsters och fråga, vem är du liksom? Vi snackar om en 16-17-årig grabb som nu får leva den rapdrömmen han alltid har velat göra. Och då efterliknar han ju många innan sig själv. Liksom. Och då är han ju provokativ. Han är liksom hiphop på många sätt. Är ju en genre som baserar sig själv på konfrontation. Så jag kan inte döma vad folk som blir provocerade av och inte. Men jag själv lyssnar på vissa av hans låtar som jag hade önskat att han aldrig hade gjort. Så ja, jag hade en klump i magen under hela tiden vad som skulle hända med honom faktiskt. Pengar drar till sig kriminella och Einar var själv en person som också drogs till grovt kriminella personer. Han omgav sig med personer som hade tongivande roller i den svenska gängkriminella miljön. Han sökte sig till olika grupperingar som kunde ge honom det skyddet som han behövde. Så situationen i hans liv trappas upp och sen kommer kidnappningen. Våren 2020 så hade en del personer i den gängkriminella miljön fått nog. Och eftersom Einar då inte riktigt hade samma uppbackning i den gängkriminella miljön så var det flera personer i olika nätverk som pratade sig samman och planerade för att kidnappa Einar. Ett försök misslyckades och det involverade en känd rappare. Men några veckor senare så involverade man en annan känd rappare och då lyckades man få Einar till en lägenhet i södra Stockholm. Man klär på honom kläder, de hade köpt kvinnokläder, så man tar bilder på honom i de här kläderna och man behandlar honom egentligen som ett byte efter en jakt. Förnedrande, tortyrliknande förhållanden. Och sen kräver man honom på hans klocka. Och så småningom så blir han också utpressad på 3 miljoner kronor. För om inte han betalar så kommer man att släppa de här förnedrande bilderna. När han vägrar betala så släpps bilderna. Men man planerar också för att ge sig på hans anhöriga. De frågar vad gör du kvar, de vet inte hur jag Jo, vad händer Instagram, eran broder här. Och alla, jag har en sak att säga till er bara. Alla där ute kan bli kidnappade, alla där ute kan bli slagna, alla där ute kan bli, jag vet inte vad brorsan. Men Benny, man mår bra, ni ser, jag är i liv och ingen kan göra det jag gör. Så jag kommer fortsätta så länge jag står på benen brorsan. I sann hiphop-anda så måste Einar bearbeta vad som händer i hans liv i musiken också.
Annars är det att inte vara ärlig mot sig själv, mot sin publik. För han vet att folk vet vad som har hänt. Kom och testa, gå igenom det jag fucking gått igenom. Fått dem prata bara skit, vi får se när jag ser dem. Free bröder i kåken, de pumpar Benjamin Mysterion. Må de komma till frihet. Om något så blir det ju ett större intresse av vad som har hänt. Folk vill komma närmare den här storyn. Så Einar fortsätter att släppa ut musik och alla liksom väntar på att han ska svara på något sätt. Jag minns att jag sa till honom, jag var så här, ja, jag vet att det är svårt. Men tyvärr så är det här det är det här alla pratar om just nu. Och liksom folk gör sina egna bilder om det, hur det var, vad som hände, allting. Så då var liksom, men om det är något du vill säga, då gör det genom en låt och gör det bra. Ey, folk blev avundsjuka, tänkte kolla killen. Här har vi stått varje år här vid grillen. Och nu han står och hämtar i mille efter mille. Alla de kokar, jag märker ut om alla brinner. De vill klart och tydligt vad jag är kapabel till. Flera millar och tabbar och bror jag är vad jag vill. Ey, man lurade mig fint och fick allt att vara chill. Sen när jag kom dit, de hade ordnat upp allting. Ey, fegisar, de hatar på en svenne. De hatar att se han i dessa gränder. Har mer än de och alla deras vänner. Sen de catchar min läken och det som hände, bror det hände. Och alla som snackar skit, ni vet själva att jag är man. Om man klarar något sånt där är man långt ifrån en fjant. Jag står ändå kvar, jag är lejon, du är lamm. Du skulle riktigt snuta så fort du fick en chans. Ey, jag önskar mamma att jag fucking mådde bättre. Med allt det här är knas som din son har fått sett. Musiken kan i vissa fall leda till en upptrappning av de här konflikterna. För ens rivaler lyssnar på musiken väldigt noggrant. De tolkar det ord för ord och vissa ord kan vara direkt riktade mot specifika personer. Och det är rapparna väl medvetna om och det är också de som är rivalerna väl medvetna om. För rapparen så kan det innebära en direkt livsfara. Fort jag var en liten grabb som bara gjorde någonting stort. De här kukarna vi ser mig sitta punda i en port. Jag är större än så, jag är större än det. Ni alla hatar på Benny för jag är större än er. Man kan ju tolka att vissa saker som man säger i sin musik skulle kunna vara som hot eller provokation mot andra grupperingar liksom. För nu får gatuvåldet utspela sig själv i musiken som vi inte tidigare har sett. Så det kunde definitivt varit en utav anledningarna till varför situationen började eskalera. Och hur mådde han sista tiden som ni jobbade ihop? Ja. Yeah. Det fucking knas. Du tror det är något kul att vakna upp varje dag. Tänka när tar det slut, det finns inte något svar. Det där är det upp till Gud, men en sak här är klar. Det finns inte någon tur, ey. Mera para, jag lovar mera vänner. Kom till saker börjar hetta, då tro mig, de alla vänder dem. Och vill de bränna oss, tro mig vi bränner dem. Shuno vill se mig döda, men shunorna var min vän en gång. Ja. Det... Jag vet, ja. Ni hör ju vad han säger. Han är mycket i tankarna. Einar hade under den senaste tiden sökt sig till nya personer som också har stark koppling till den gängkriminella miljön i Stockholm, men som också själva är en form av artister. Det här var något som jag och många följare på sociala medier också hade reagerat på, för att det hade dykt upp bilder på personer som Einar hittills inte riktigt har visat att han har umgåtts med. De personerna postade bilder, personer som samtidigt postade bilder på gängmedlemmar som sitter dömda för livstidsfängelse för mord till exempel. Det här gjorde att till och med människor som följde Einar på sociala medier började skriva kommentarer om att snart kommer det hända någonting. Snart kommer du till och med kanske kunna dö. Så det fanns flera varningssignaler innan han blev mördad. Jag tycker man hör i musiken att Einar kände att han vill liksom hitta en väg ut. Att vad han upplever, det är inte vad normala människor ska behöva gå igenom.
Man hör att han ofta refererar till Gud. Man hör att han ofta refererar till frihet. Och någonstans där så hör man att det finns en viss typ av stress i hans musik. Samtidigt som man behöver leva upp till vad han rappar om, så är inte det här en verklighet som man kanske längre vill ta del utav. Bro, du måste vara vaksam om du bor där ute i Stockholm. Tabbe bro, jag har kukat den. Gillar man klå, skjuta den. Folket här spelar sjuka larm, men tro mig bro, vi är sjukare. Så bro, vill du testa, då varsågod, det är upp till dig. Gangsterrappen, den kommer ju med gangsters. Den kommer ju med mörker. Den kommer ju med det. Och så länge man är i det där och man tänker sig jag vill ha rappen men jag vill inte ha det där. Det är ju en illusion som jag inte tror går att förverkliga. Och när jag kollar på folk, vad ser jag hos dem? Förstår du? Jag ser inte så mycket lycka. Jag ser inte så mycket... Nu för tiden jag ser bara respekt. Ja, du ska skjuta han om man säger någonting till mig. Ja, det ska vara så. Bro, nu det har till och med växlat. Folk vill inte ens ha pengar, bro. Folk vill ha en tabbe. Folk vill skjuta någon för att han säger det eller han säger det. Så det har blivit nu. Folk har inte ens pengar. Det finns inga pengar på den här gatan att hämta alltså. Det starkaste minnet jag har med Nisse, det var när vi var jag hämtade upp honom på behandlingshemmet som han bodde på i Orsa, i Dalarna. Och då stannade vi i bilen och så sa han så här: Sebbe, tror att Gud är arg på mig för mina texter? Och då sa jag: Gud är inte arg på dig, han älskar dig. Min roll i hans liv, det var att försöka få honom att fatta rätt beslut. Försöka undvika många av de misstag som jag själv hade gjort. Och för att han var så duktig musikaliskt så sa jag: du behöver inte ens rappa om de här gangstergrejerna. Du kan rappa om andra saker, förstår du? Om han skulle byta samtalsämne så kanske inte han skulle behöva bli testad så som han blev. Om han kunde liksom bara ändra musikstil och bara reda ut lite av de här problemen han hade och bara chilla liksom. Han valde tyvärr en annan väg. Det är mycket tankar just nu som snurrar i mitt huvud, förstår du? Jag har en roll nu, jag har en position nu, jag har många ungar som lyssnar på mig, förstår du? Jag vill inte att 12-åriga flickor ska skjuta sig ihjäl, förstår du? Jag vill inte att barnen som lyssnar på mig ska växa upp och bli kriminella, förstår du? Jag satt här. Man blev jättechockad. Jag blev bara helt stum typ. Helt tyst såklart. Det känns lite overkligt faktiskt. Han var så livfull. Det känns liksom fortfarande att jag kan ringa honom och säga: ja men kom, studio. Han var ju min vän. Han blev min vän med tiden, men han var som en lillebror för mig. Än idag det känns overkligt, om jag ska vara helt ärlig. För att man ser bilder och sådär och det känns inte som om han är borta. Jag kommer sakna hans skratt, leende, hans närvaro och hur han var som person. Han var snäll, han var omtänksam och allt det där. Jag tror på många sätt att gangsterrap är inte sjukdomen. Det är symptomen av ett samhällsproblem. Jag ser inte det på så att det var gangsterrap eller hiphop som tog Einars liv. Det var det inte. Det var gatuvåldet som gjorde det. Men vi har tillåtit gatuvåldet få ta plats i hiphop på ett sätt som tror fångade väldigt många off guard. Väldigt många blev tagen på sängen liksom när vi fick reda på, vänta nu, vad är fiktivt och vad är verklighet? Det som är viktigt att minnas, det är vem han var och det han gjorde när han levde. Den han verkligen var. Den här snälla unga killen som älskade musik och var busig. Vad ser du fram emot nu i ditt liv? Jag ser fram emot faktiskt att jag håller på att kolla villor nu. Så jag ser fram emot att köpa min villa på ostört.
Jag har min plan med mina kläder, med mitt klädesmärke. Jag vill öppna. Jag har min plan med filmer och jag och morsan, vi håller på för fullt också med filmer. Jag är och provfilmar till massa filmer nu också. Jag vill grinda på så mycket jag kan fram tills att jag har hittat mig en stadig plats där jag vill fortsätta vara. Det är mycket som händer, bror. Det är så vi lever nu 2020 i Stockholm. Vi har levt vårt liv, det har varit mycket kaos. Jag vill inte vara kvar här. Wallah.